Här har vi Stöten från Stor, heter Black Brown. Och hon har en aldrig förlorat. Här vinner hon jävla löpning. Vilka tvååringar, vilka tvååringar. För övrigt så såg jag för första gången på länge Leif Jönsson tillbaka på Jägersro. Var du än sitter där, speciellt välkommen. Underbart att du är här i din hustru den här galna kvällen. All right, vi har fått två stycken kuvert. Det här är inte lätt. Jag tar fram dragkuvertet. För övrigt mycket eleganta kuvert. Det är snyggt det. Det är står där. Håkan Birger står där som prisutdelare. Och vi säger väl så tillsammans, Anna. Du får börja. Årets tvååring inom Jan Peter.